År 1917 hade senaten beslutat att Finland skulle bli en självständig republik med en president som statschef. Efter krigshandlingarna i Finland 1918 mellan de röda och vita stärktes opinionen till förmån för en monarki eftersom landet inte ansågs vara moget för en republik. En tysk kung med goda kontakter till Tyskland skulle garantera Finlands självständighet. Då Tyskland hade förlorat första världskriget tog intresset för att få en tysk monark slut. ...1918 fick alla som fyllt 21 år rösta i kommunalvalen. Det tillsattes en grundlagskommitté som under professorn i juridik Carlo Juho Stålbergs ledning utarbetade en regeringsform som gjorde Finland till en republik. Lantdagen beslöt 1919 att den skulle kallas för riksdag. Statsmakten i Finland tillkommer folket som företräds av riksdagen. Presidenten fick stor makt. Han skulle leda landets utrikespolitik, utnämna regeringen och de högsta tjänstemännen. Presidenten hade rätt att upplösa riksdagen och utlysa nyval. Dessutom skulle han vara överbefälhavare för försvarsmakten. Riksdagen skulle stifta lagar, godkänna budgeten och regeringen skulle åtnjuta riksdagens förtroende. I den nya regeringsformen fastslogs också att både finska och svenska skulle vara republikens nationalspråk. Alla lagar och offentliga skrivelser skulle avfattas på bägge språken. Den 27 juli 1919 valdes Carlo Juho Stålberg till Finlands första president. I Sverige var makten enligt 1809 års regeringsform uppdelad mellan kungen och ständerna. 1917 kom ett genombrott för parlamentarismen i Sverige då kung Gustav den V kom överens med den blivande statsministern Nils Edén att kungen inte mera lägger sig i regeringens politik. Men kungen eller en regerande drottning är fortfarande landets statschef, men hen har ingen politisk makt. Kvinnorna i Sverige hade sedan sekelskiftet kämpat för rösträtt. Först den 24 maj 1919 tog riksdagen beslutet om att införa allmän och lika rösträtt även för kvinnorna i riksdagsval. Det kan anses som 1900-talets viktigaste riksdagsbeslut. 1921 beslöt riksdagen att gifta kvinnor som tidigare hade stått under sin fars eller makes förmyndarskap blir myndiga när de har fyllt 21 år. I januari 1922 klev de fem första kvinnorna in i Sveriges riksdag. En av dem var riksdagsledamoten Kerstin Hesselgren som jobbade för gifta kvinnors rätt att arbeta och för bättre förhållanden för kvinnor på arbetsmarknaden.